Yes, del 4 av 5, så det är näst sista uppdraget idag. Och då här har vi då no-fly-zonen. Och som ni ser så är den uppdelad i två. Det är i alla fall Red 4 som har tyckt att vi ska göra detta för att minska konflikten. Så att inte Blue 4 behöver ligga på skjutavstånd på Red 4-flygplan i fortsättningen. Och i övrigt så gäller ungefär samma regler som innan. I tillägg då så har Red 4 sagt det att de vill inte se några Blue 4-flygplan inom det som de tycker är deras del av NFC. Så de kommer behandla Blue 4-flygplan som flyger in där som fientliga. Och den officiella versionen av förra veckan är ju att det blev en konfliktsituation mellan Red 4 och Blue 4 där Red 4 uppfattade det som att Blue 4-flygplan angrep ett Red 4-företag. Och därför tyckte att de var tvungna att försvara sig. Och två flygplan förlorades på grund av detta. Och man har ju då bråkat fram och tillbaka vad detta beror på eller vilken av avsikten var och så vidare. Men som sagt var, då har Red 4 tyckt att nej, men då kan ni ha er del så har vi våran del. In other news så har Blue 4 förstärkt upp det syldovianska flygvapnet med offensiv resurs i form av division F-16 under kodnamnet Peace Silver. Samt att de har förstärkt skyddet av Kobeletti med ett batteri Patriot-robotar. Då ska väl Brownwater inte lyckas infiltrera och bomba ytterligare en flygbas för Blue 4, är väl tanken. Uppdrag 1, Het LC. I en liten by uppe i bergen i östra Abdovia hålls ett gäng Blue 4-piloter fångna. Dessa kommer att inom kort föras över gränsen till Bordovia och då bli väldigt svåråtkomliga för amerikanska styrkor. Platsen bevakas av styrkor, bordovianska milisen, inklusive luftvärn i form av ett par Chilkas och Strelas. Dessa då samt andra milisfordon, typ APC-er och andra beväpnade fordon så att säga, måste ju slås ut innan en MH-47 med flightnamn Irene kan landsätta Rangers för att frita grabbarna då. Vi vet ju inte exakt vilket hus de hålls i. Så att var försiktiga och liksom bomba inte några hus, typ. Och det är alltså punkten Opera hittas på brytpunkt 2 för både Thunder och Lightning. Hur går det Tor? Jag försöker nå dig på 127. Jag får inget svar. Jag kör på Discord. Ja, nu är jag på Discord och pratar med dig. Jag får inte på.
Altitude. Jag ligger bakom dig nu. Jag har visuellt på dig. Jag kopplar jag sakta ner lite. Mother Lightning Airborne. Det enda egna luftvärnet där nere verkar vara IR-robotar. Så vi borde ha eldstånd på de radarstationer vi ser. Det är nog bäst att vi går in en i taget också så att vi inte bekämpar samma måltavlor. Robotar. Jag ser inte roboten längre, men det fanns åtminstone en tunguska borta vid
mot paraden där borta. Men jag tror inte den nådde fram. Kobe, jag går in. Bekräftat, roboten har detonerat på avstånd mot mig, från mig. Magnum. Vi går mot brytpunkt 2 då. Detta är Lightning. Vi bedömer att 3 SA-19 Tunguska är nedkämpade. Ja, vad bra att höra. Det var bra att höra. Ja, men då så. Då kan ni styra mot Oprah. Uppfattat, Mother. Wing free.
Still airborne. Zulu rapporterar flight malfunction. Jag har ett knäckt ställ, men i övrigt verkar allt fungera bra. Låsning från F16 på mig. Sugar, kontrollera låsning. Du har låst på Lightning. Ja, låsning har upphört. När du känner att bränsleläget på en MS Bingo. Ja, bränsle 4500. Då har du, så det räcker ett tag till. Hur var det med beväpningen? Vad hade du kvar? Sidewinders, två stycken. Och kanon då då? Jajamän. Sådär, jag håller in elden nu så vidare jag inte ser någon aktivt skjuta mot Irene. Ja, copy. Ser ut som den går in till landning. Bekräftat. Landing gear, landing gear. Landing gear, landing gear. Check gear, check gear. Landing gear, landing gear. Pull up, pull up. Någon här på
banan som inte plockat upp sitt skräp, ser jag. Traffic shooters off the active.